Varje år får omkring 15 000 svenskar diagnosen Alzheimers. En sjukdom som gradvis försämrar minnet och till slut leder till döden. Och det finns inget botemedel och behovet av effektiva behandlingar, det är mycket, mycket stort. Och för att öka uppmärksamheten kring den här sjukdomen och samla in pengar till forskningen så arrangeras idag Alzheimerloppet i Hagaparken i Stockholm. Och på plats så har vi just nu vår reporter Caroline Björnerhag. Och jag vet, Caroline, att du har med dig två mycket, mycket välbekanta ansikten för Nyhetsmorgon-tittarna. God morgon igen. Ja, men vilken superstart på den här morgonen. 12 miljoner där. Och så den här fantastiska familjen. Familjen Hässle. God morgon. God morgon. Karin, Micke, Jonathan och så en vovve. Pricken. Ja. Det är säkert många av våra tittare som känner igen er. Mm. För vi har ju fått följa er nästan ett år. Ja. Är det så länge? Ja, drygt ett halvår. Drygt ett halvår? Ja, något sånt. Och, ja. Hur mycket du är drabbad av Alzheimer? Mm. Du drabbades när du var i väldigt ung ålder. Ja, drygt 50. Ja. Jag måste bara räknas som ung. Det tycker jag är jätteungt. Jag måste bara börja med att fråga, hur mår ni? Bra. Ja. Lite kalla. Ja. Ja, det mår bra. Varför är ni här idag då? Vi är här för att springa Alzheimerfondens årliga löptävling. Så. Ja. Och det känns bra? Ja, vi är ambassadörer för Alzheimerfonden så... Här är det vi gör. Ja. Vi har dragit hit massa människor som ska hjälpa oss att dra in pengar. Ja. Mm. Och hur mycket betyder sånt här arrangemang då för er? Jättemycket, tycker jag. Ja. Ja. Det är trevligt. Ni ser ju väldigt väl förberedda ut. Jag tyckte jag ändå hörde att du satsar för vinst. Nej. Men det gick rätt bra förra året. Så att jag kanske... 17:e plats, va? Ja, jag tror det. 17 eller 19 eller något sånt. Ja, 17 tror jag. Ja. Men det här med träning då, Micke. Du tränar del. Ja. Har det blivit lite som en ventil, kanske? Nej, men inte bara det. Utan läkarna säger att det är bra med pulshöjning. Mm. Mm. Har du märkt? Känner du av det också? Jag har inte jämfört med mig själv. Jag tänkte att vi ska prata lite med Liselott här också, som är generalsekreterare för Alzheimerfonden. God morgon, Liselott. God morgon, god morgon. Kan du berätta lite om det här arrangemanget som händer här idag? Ja, det är ett arrangemang som vi har gjort för fjärde året nu, Alzheimerloppet. Och det startades för 4 år sedan av 2 av våra unga ambassadörer, Julia och Felicia Falk. De ville göra någonting för sin mamma, Karina, som drabbades precis som Mikael av Alzheimers sjukdom. Hon bara var 50 år. Och sen dess har vi kört det här, så det är ett motionslopp till förmån för forskningen, så att det överskott som blir går till forskning. Så det är jättekul. Vad kul. Och hur ser intresset ut? Hur många är det som har anmält sig, vet man? Jag tror att i år tror jag vi närmar oss 600. Oh. Men egentligen skulle man ju vilja att hela Stockholm var med och sprang. Hela Sverige? Hela Sverige, precis. För det behövs mycket pengar till forskningen. Ja. Varför har du engagerat dig så mycket i det här? Ja, jag är också anhörig. Min mamma drabbades och dog i sjukdomen, så att jag... ägnar nu mitt liv åt att försöka dra in så mycket pengar som möjligt till forskningen, så att vi kan få en lösning på den här gåtan. För det finns inget botemedel mot demenssjukdomar och Alzheimers sjukdom, som är den vanligaste diagnosen. Utan det är helt dödliga sjukdomar, och vi måste se till att forskningen får mer stöd. Annars så kommer det här bli ett ännu större samhällsproblem än vad det är idag. 63 miljarder per år kostar demensvården svenska samhället. Och prognosen är 150 miljarder de närmaste 15-20 åren. Så vi kämpar och sliter för att fler ska stötta oss och därmed också stötta forskningen. Vi fokuserar ju bara på de här sjukdomarna. Ja, ni gör ett fantastiskt jobb. Ja, vi gör ett stort jobb. Och det är ju 5 kilometer då som gäller. Jag tänkte jag ska kolla lite här. Jag måste bara fråga. Ja. Det kommer ju vara många här som kommer sluta upp och springa 600 ungefär. Mm. Känner man att, vilket härligt stöd och pepp när det är så många? Ja. Men tänker man också, oj vad många det är som faktiskt är drabbade? Jag tänker nog att det är ett stöd och pepp. Ja, ja. Jag med. Ja. Skönt. Jag hoppas verkligen att ni känner stöden och peppen. Jag tänkte att jag ska stå och heja igång er. Ja, gör det. Micke, det var 17 plats förra året, och säger vi 10, plats 10, va? Ja, jag tycker också 10. Jonathan, 10. Ja, jag har inte så höga förväntningar. Stort lycka till. Ja, underbart att träffa er. Tack. Jenny, underbart att träffa dig också. Jag kommer snart tillbaka till studion. Ja, det låter bra det. Caroline håller tummarna nu för Karin och Micke idag.